står på stan, står i hissen och så frågar de vad gör du på Tilt. Vad skulle du säga då? Vi arbetar med att utveckla nya sätt att tänka och se på vad vi gör och hur vi gör saker och ting på företag. Och det gör vi med hjälp av konstnärer. Människor på en arbetsplats får samarbeta med en konstnär för att ta sig med på ett annat sätt, en annan logik. Om sig själva, om sitt företag, om framtiden. Vilket gör att det förlöser en massa nya tankar om arbetsplatsen och företaget. Mm. Men det där är verkligen perspektivskifte. Verkligen. Verkligen kärnan i egentligen hela den tiltkompetensen som vi precis, arbetar med. Att man utgår från det man har. Man bestämmer inte, det här vill jag vara och så blir jag det där. Utan, vad är jag? Det som vi arbetar med, det är kreativiteten som finns hos alla människor. Och som finns överallt, varje dag. Skillnaden vi gör är att vi säger att den ska få ta plats. Och använder vi inte den så har vi en outnyttjad resurs. Vår stadsarkitekt kom in till mig och berättade att har du tänkt på vad fint det är här i Nossebro? Alla husen är så väl underhållna och rent och fint och kanske skulle fundera på att utveckla det. Så detta plus som jag sa biografen och lite arrangemang gjorde vi en EU-ansökan på och fick pengar ifrån EU och lite andra ställen också, regionen också, för att utveckla detta. Och det har ju varit helt fantastiskt framgångsrikt. Ett café höll på att läggas ner och det öppnade upp igen tack vare att vi retro-stylade det. Ja, man kan säga att vi har gjort en tidsresa, verkligen en spännande tidsresa. Från att ha varit ett skulligt litet samhälle här som nu har blivit helt invaderat av besökare och människor som vill titta. Så har detta samhälle på 1800 invånare omkring mellan 150 och 175 000 besökare varje år. Det är helt fantastiskt. Så jag brukar ju säga detta att gräv där du står, se på det vi har, lyft det, paketera det och marknadsför det. Grannens bastu har vält om kväll, men våran står och lutar. Grannens bastu har vält om kväll, men våran står och lutar. Bättre har en trasig bastu än några alldeles utan. Bättre har en trasig bastu än några alldeles utan. Man måste våga det och det krävs mod. Har du mod att sticka ut så betyder det att du kanske gör de sakerna som ingen annan har gjort innan. De flesta är väldigt nöjda som det är. Och att man jobbar då med ett visionsarbete om vart vi vill komma. Så att man tar sig vidare. Och det tycker jag är så härligt med Skövdes vision då. Alltså, Skövde tar dig vidare men också närmare. Och det handlar ju om att förstå sina värden men också att vi ska vidare för vi vill växa. Och vi vill också att människor ska bli stolta för att mun mot mun budskapet att det är här vi vill bo och leva. Det här är någonting bra. Här blir jag stolt över att få prata om min kommun på ett sånt sätt som gör att andra människor vill komma hit. Både som turister eller kanske också att bo och leva här. Det är ju verkligen en vinst och det är ju det som är hela jobbet, att vi behöver arbeta för att hela den här regionen ska stärkas.